Vi ska beställa mat till nästa vecka. Mm. Vill du läsa själv eller jag ska läsa till dig? Du kan läsa för mig lite snabbt bara. Okej, koll på din på måndag, lunch, koll på din med skissås, kokt potatis, lingosylt. Disrätt, fisk, piccata, nej, alternativ två, fisk, piccata med tomatsås och kokt potatis. Men hur är det första där? Du tyckte att du sa kålpudding två gånger. Var det inte kåldolmar och något annat? Nej, det står på... Okej. Kålpudding med skissås, kokt potatis och lingosylt. Skissås. Ja. Smörstekt fisk med dillmajonnäs. Vilken vill du ha? Fisken, dill. Dill, ja, med dillmajonnäs. Okej. Till middag, skinkgratinerad blomkål eller köttfärskreps med grönsallad. Köttfärskreps. Kreps, ja. Det kan knappt jag säga. Ja, köttfärskreps, ja.